Ja, hej och välkomna. Nu ska vi bjuda på en liten karamell i minnenas television. I den här staden har kungar regerat en gång. Och här är lärdomens högborg. Vi ser dem svarta här. De behöver Jesus. Låt oss bara be för dem. Halleluja. Bara vi be för dem i namnet Jesus. Åh, att din frälsning kommer över dem. Tillväxt vår som är i framtiden. Helgat var det ditt namn. Tillkomme de rike. Ske din vilja, så som i utlandet, så och i Sverige. Vårt dagliga köp, giv oss idag, och låt oss taga skulder, så som och vi leva på de oss skyldiga äro. Och inled oss icke i samvetskval, utan fräls oss ifrån oro. Ty, oljan är din, och makten, och kärnkraften, i egenhet. BNP. Är du klar? Yep. Ja. 60 kronor. Ja, men du kan ta det. Ja, tack så mycket. Jag ska en. Ja, vilken vill du ha? Nej.